That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon. Och det här är dagens fråga. Hela tiden. Ja, jag höll på att säga samma sak. Hela tiden. Gör man rätt? Man måste ju våga. Alltså det finns ju så jävla många jantar och negativa människor. Och problem och skit så att man hela tiden liksom försöker tryckas ner. Mm. Men det gäller ju bara liksom att bita ihop och känna och kämpa. Och kämpa och kämpa och liksom... Life's not fair, get used to it, som Bill Gates säger. Speciellt när du bor i Sverige. Den tryggheten vi har, vad är det värsta som kan hända? När jag började min karriär så fick jag ett riktigt skitjobb. Och jag tänkte, fasen ska jag komma ifrån den här urusla positionen dit upp där jag vill. Vad var det för jobb? Jag skulle starta en butikskedja för tv-shopsprodukter. Produkter som inte funkade. Som en billig skit där folk blev missnöjda när man hade köpt den i alla fall. Och då kom jag på det att ingen är 2 timmar bättre än mig om dagen. Så om jag jobbar 2 timmar mer än alla andra, alla dagar i veckan, 7 dagar i veckan, då är jag bäst. Så då jobbade jag hårdare än alla andra och så hade jag en fantastisk karriär. Så att det gäller liksom bara att bita ihop och vilja någonting. Bestämma sig. Och sen varje gång någon trycker ner en dammar till en liksom, så bara ska man liksom foten i kläm. Jajamän! And that's it! That's it!